Ja, varför inte ta en Udes? Se om vi kan ta oss upp på marken på den, eller om vi ramlar ner. It's a good map for it, so let's hope. Hope for some good shit here. Jag vet, jag är MX30, jag har varit uppe på 90, vad är det, 94,85 2-3 gånger. I know the feeling. Jag tror jag, okej, jag kan inte åka så, nej, fine. Och 68 är lyst där. Brådis någonstans. Gör underverk för marken det här. Kom igen nu, orten. Bara mörda den här snubben. Jag har 3 orter. Men vad fan, du hade en lys. Gnäll inte nu liksom. Oh, fuck my life. Fuck my life. Well, he's gonna die. Thank you. Do what you wanna do. Han körde bort huset. Unreal, man. Yeah.
Nice. Så det är inte gryning. Tjena, tjena, lille man också. Jag är redan uppåt på marken så att jag tror jag är nöjd. Nu ska vi inte dö bara för det såklart. Tja, Matte. Måste vara beredd om de här börjar åka framåt att jag flyttar mig lite grann. Vad tror ni om nästa trä här? Fuck knows. This is good. Han är permalyst eller? Fattar inte det. Åh! 8400 combined. Baby. Jag tror jag är så. Maybe. Jag har inte gjort så jävla mycket damage. Rhino nu vore nice. Artigt vet var jag sitter också så att det är lite pain. Track. $10,000 combined. Oh baby alltså. Halleluja. Galet. Thank you.
Oj, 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 oj. 10 700 combined. Not bad, I say. Jesus. Oj, oj, oj. Ja, jag blev nöjd med det gamet. Det får man väl säga. Torsk på Berlin, fuck that. Oh! Guys, det är tre marken det där. Ace och tre marken på UD16. I'm a happy camper. Oh. Spartan. Patrol duty. Aj, aj, aj. Oj, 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 vilket game. Tack så mycket, tack så mycket. Så, ibland, det räcker med ett sånt här. Och det här var, jag var nere på 93 någonting. Så att, över 2% upp. Sick. Ja, vi fick alltså 8960, eller 8982 assist. Oj, oj, oj. 13.45 exp, 22.52 egen damage. Fuck yes. Där satt den. UDS klar. Jag tänkte att ja, man testar och se om vi får ett hyggligt game. And we did. Very nice. Ja, what can I say? It's done. Min första tremarkade svenska vagn. Jaha! Santana bara, du är för duktig för det här spelet. Nej, då är jag ju inte alls, det vet du. Boss tot. Fuck yes. Oh. Jag hoppas ni ursäktar att jag bara njuter lite till av... av den här resultatskärmen. Oj, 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 oj. Kolla vad vi kom upp till. Om ni ser där tanknamnet står. 95,77. Så nästan 3% upp, tror jag. Jag är inte helt säker. Rigged. Ja. Jag menar... det började ganska bra där med lysen i mid som bara tickade på. Och sen kommer den här heavyn och ska bara åka rätt upp på toppen och dör. Och jag får ju hela assisten från den, liksom. Ja. Och sen ett par bra skott själv också. Hittan och dittan. Men det här M... vad heter den? Artet. Han visste hela tiden vad jag var. Det måste ha varit den här snubben. Ja. Bara hjärnet på mig. Var inte lyst. Han bara satte dem i buskarna där man vanligtvis får de här fina lysen ifrån, etc. He just knew. Motherfucker just knew. Fan vad glad jag blir. Nice.